Ja, vi har ju försökt undvika stockar nu här som ligger och flyter i vattnet i drygt en timmes tid för motor eftersom att det inte blåser någonting. Men nu verkar det som att lyckan och vinden har vänt. Det kommer snett framifrån, vi rullar ut Genuan för andra gången, men den här gången verkar det som att det ger sig och tar sig. Så vi kanske får segla hela vägen in i mål, nästan i alla fall. Vi får se. Det är mycket fartyg här. Nu är det nära. Det är bara några sjömil kvar, så det ska bli otroligt skönt att komma hem, eller på att säga, men komma till vårt nya hem. En ny plats att upptäcka och sätta foten på land. Så det blir spännande. Men det är lite kvavt, ganska varmt och mulet. Vi får väl se hur det är för väder här i Panama. Men det har regnat för första gången också på oss på den här överfarten. Ja, många stora fartyg här. Och det är helt grönt på flotten. Massa fartyg. Det är väl en sån punkt när man väntar på att få gå igenom kanalen, antar jag. Ska vi också göra. Vänta på att gå igenom en kanal. Jajamän. Nu är vi äntligen på plats i Colón i Panama, i mynningen till Panamakanalen, och vi var inte helt säkra på att vi skulle klara oss hit hela vägen i ett svep. Vi hade lite problem på vägen. Ja, det var en tuff sista etapp. Vi har haft problem med autopiloten som la av, så då får man handstyra. Vi har blivit översköljda av en våg och roderinfästningen har varit lös. Och allt det här kommer vi att gå igenom med er idag på detta avsnitt, så häng med så ni inte missar någon detalj. Det är lördag morgon och vi ligger på svaj utanför Shelter Bay Marina, och det ligger i Panama, i Colón. Vi har sovit en natt här och vi hoppas vi skulle kunna återhämta oss lite, men det har varit en ganska tuff natt. Dels är det sjukt kvalmigt och varmt, och sen har vi haft ett ordentligt åskväder över oss under natten. Luftfuktigheten är ju alltså närmare 90% hela tiden, och det blir inte bättre när det börjar spöregna. Och spöregna och åska och blixtra, det har det gjort hela kvällen igår och i princip åtminstone halva natten också. Vi hade åsknedslag så nära som bara ett par sekunder bort. Så att, ja, det var lite nervigt. Men vi får se, det verkar som att det är ett område där det är mycket åska och regn. Men vi har då kommit hit i alla fall, och det här är andra delen av våran segling över Karibiska havet. Så i förra avsnittet så lämnade vi Martinique för att segla halvvägs, och i det här avsnittet så kommer ni få följa med oss på andra halvan. Som ni vet så var första halvan ganska lugn och behaglig, men hade sina utmaningar såklart också, som vi pratade om då. Den här andra halvan har haft en hel del andra utmaningar. Ganska annorlunda. Vi har ju hela tiden varit inställda på att det här är en problematisk sträcka att segla. Det är 1200 sjömil, och här det blåser allt som oftast väldigt mycket och är ganska accelererat längs med Venezuelas kust och även i böjen som blir runt om Colombia där det kanske blir allra värst. Så det ökar liksom på framåt att man nästan närmar sig Panama då. Och det är ett ganska välkänt område, i varje fall bland seglare, att det är stökig sjö. Det betyder att vågorna är liksom oregelbundna och helt enkelt stökiga. Och det är en accelerationszon, vilket gör att liksom vinden blir ganska kraftig här. Så vi visste ju om det och vi var förberedda på det, men det var tufft. Så tanken ursprungligen med det här avsnittet var ju att vi skulle dela med oss lite grann av våra rutiner då, ombord på båten vid sådana här långa överfarter. Som det också blev. Det blev 11 dygn till slut. Men vi försöker duscha och borsta tänderna, även fast det är små utrymmen som är lite jobbiga att vistas i, även med barnen också såklart.
Och vi får försöka skölja av oss så gott det går. Alltså det är ju ändå, man jobbar ju lite grann, det är svettigt. Båten rör på sig hela tiden. Så att man behöver ju också träna lite styrka i andra delar än just de här små musklerna som parerar konstant. Speciellt när det börjar blåsa nu då, så blir det ännu värre där. Båten rullar hela tiden. Och du var ute på en promenad, du gick några varv runt sittbrunnsbordet här också. Man gör vad man kan. Ja, man får försöka komma ihåg att stå upp och styra och liksom göra så att man får använda benen också lite grann. Ja. Det är inte helt lätt med balansen, men man gör sitt bästa för att hålla rutinerna. Det är ändå bra att röra på sig lite, har vi lärt oss. Och den lilla träningen och motionen man får, den har man igen senare. Oho! Ja, och det är tisdag idag och snart är vi framme i Panama. Vi tror att vi kanske kommer fram till helgen. Och vi har haft kontakt med en agent som hjälper oss med allt pappersarbete runt omkring. Och just nu ser det ut att vara 4-5 dagars väntetid in i kanalen. Och ni som vet att vi var ju faktiskt på väg för en dryg månad sedan, eller 2 månader sedan också, innan vi åkte hem till Sverige. Och då var väntetiden ungefär 4 veckor. Så att det skiljer sig lite här på vårkanten, månad för månad och kanske till och med vecka för vecka, hur lång väntetid det är i kanalen. Och som vi har förstått det så är det i Colón, dit vi har tänkt att lägga till. Där behöver man ligga med båten för att få en väntetid, eller få en tid helt enkelt i kanalen. Man behöver visa upp sig med AIS och behöver få en inspektion av båten innan du får en tid. Så därför har vi valt att åka direkt till Colón. Vi hoppas att det ska gå smidigt igenom kanalen så att vi inte behöver vänta allt för länge. För som vi har förstått så är det inte ett jätteroligt område att vara på. Det är ganska svårt att hitta någonstans att ha dingen, våran jolle. Det finns en marina men den ligger ganska off. Så du behöver ta en buss in till Colón eller för att handla, för allt egentligen. Sen är säkert marinan mysig och har ett community, vad jag har förstått så är det ett ganska bra seglingscommunity där. Men för oss så blir det genast ganska svårt när man inte kan handla eller kan ta sig någonstans. Så att vi hoppas på att det tar de här 4 dagarna kanske och att vi är igenom kanalen. Så det är bärgningsbilen och vad gör de här då? Är det brandmän eller som har en sån här? Nej, det var en lina. Och jag satt om någon fastnade i flottan drog jag upp. Ja, boxerlina? Ja. Okej. Och så är det här en boxerkrok som inte har den här för liksom för det som den här som det är som här på att sitta fast på. Ja, det gick sönder va? Ja. Som kjoten skulle sitta fast på. Men det kanske går bra ändå. Vilken bil får jag vara då? Du syns den här tåsen. För den som sitter så bra. Du var experten med oss. Men även här, bredbent och luta sig mot någonting så brukar det gå bra. Och Erik håller i sig så du står stilla och fint här. Och vi har ju också förberett maten lite halvt sådär. Så ska det bli någonting på bordet så måste man ju också se till att göra andra halvan då, ute till havs. Och det är också ett gymnastikpass kan man säga. För
det rör sig ju rätt ordentligt ibland och man får hålla i sig med ena handen och stå och steka med andra handen. Men vi är otroligt tacksamma för att vi har förberett så mycket ändå som vi har gjort så att man inte behöver stå och laga mat från grunden i alla fall. Och barnen har ju varit helt fantastiska under den här seglingen. De leker på som om ingenting har hänt. De leker fullt med Lego och olika rollspelslekar och bilrace har de haft här nere och vi försöker väl vara med så gott det går, men varje gång du eller jag går ner vi är helt slut efter 10 minuter där nere. Dels är det ju sjukt varmt där nere, det fläktar mycket mer här uppe och sen så mår man lite så här, man blir inte sjösjuk, sjösjuk kan ändå vara lite okej. Så man blir inte sjösjuk men man blir lite mosig, liksom, påverkad. Ja. Brottas du eller lagar du mat? Försöker hacka lökar, men det gungar en hel del. Idag är det i och för sig ganska snällt. Igår så var det bra mycket jobbigare för då får jag liksom fram och tillbaka, spelar ingen roll. Jag försöker trycka mig emot här så jag får lite mothåll. Men jag har sina utmaningar att laga mat i den här sjön när det rullar. Men det ska nog bli mat så småningom. Vi brukar försöka hjälpas åt så gott det går med matlagningen så att man inte behöver vara här nere längre tid än nödvändigt i ett svep. Så man får lite alternering, allt är bra. Just idag blir det ett indisk kycklingcurry med basmati-ris och massa vitlök. Vad är dina bästa tips för att laga mat under gång då? Ha en fru som gillar att äta grönsaker. Kycklingen är redan färdigstekt så vi kan koncentrera oss på att koka ris och göra en sås. Ska vi se om vi har några krossade tomater här då? Eller om vi får djupdyka. Nej, det ser ut som om vi får djupdyka. Erik kanske tar fram dem, krossade tomater, är det det? Okej, då måste vi börja i Vilka fina hjälpredor vi har. ett litet kan jag inte göra. Inte hade jag sett den. Nej, Så jag vet inte vilken utan något att knyta. du kanske bara kan dra undan den. Ska jag hjälpa dig dra undan den? Jaha. Jag kan... Dra hit då. Oj! Nu ska ni Erik in här i lådan. Jag kan knyta ihop den. Hittar du något där då? Om det finns några. Den fanns det. Aj, aj, aj. Ja, det ska vara i vägen. Tunna grejer. Så. Ingen pardon. Men jag kan vara med på att laga mat. Du kan vara med. Mm. Kan jag ta den då? Tack så mycket. Luktar det gott? Ja. Är du hungrig? Ja, det luktar som toji. Som curry, ja. Massa kryddor häller han i här. Ja. Nej, det är slut. Spiskummin. Ja. Det händer så ibland att spiskummin är slut. Ska vi hämta det också då? Ja. Men först måste jag veta. Men först måste jag börja veta vad Ja, spiskummin den är ju faktiskt under där du har legolådan. Så där måste nog kanske mamma hjälpa till. Men du kan börja med att flytta på legolådan. Ja, det var värsta natten hittills här i natt. Jag gick och la mig som vanligt vid 8 igår kväll för att försöka sova när Niklas har första nattpasset. Men det var svårt att sova. Jag rullade en hel del och jag vaknade flera gånger under natten och kände att oj, nu blåser det ordentligt. Jag känner liksom i kroppen, i rörelserna i sängen att vinden har tilltagit. Och då slår min hjärna igång och börjar bli lite orolig. Hur mycket blåser det? För jag ser ju inte det liksom. Det här händer ju när man halvsover lite. Och jag hör också väldigt många konstiga ljud. Om jag jämför med hur det var över Atlanten så är det ju mindre ljud av det här knarret. För Niklas har fixat skottet och det är väl skönt. Men alla ljud man hör är ju någon form av bekräftelse eller vill ju visa oss någonting. Så att man blir ju lyhörd för ljuden och
Jag hör hur vattnet forsar så jag fattar att det går fort fram. Jag hör ändå hur det knarrar, hur flaskor slår mot varandra som vi kanske har glömt och sjöstuvat lite. Och, ja, jag kan inte sova ända till mitt nattpass som börjar klockan 2 utan jag går upp vid 1:30 och byter av Niklas för jag känner att jag sover ändå inte så bra just nu. Och väl här uppe då så märker jag ju att det är ordentlig sjö, det är ordentlig vind och det har hänt ganska mycket under de här timmarna som jag har försökt att sova. Så Niklas får gå ner och sova och jag har svårt att slappna av här uppe. Jag tycker att det är lite jobbigt för det är ju en omställning från att vi har haft ganska lugna dagar och ni som kollar på förra avsnittet vet att vi hade ganska mycket stiltje nästan, alltså det var väldigt, väldigt lugnt. Så att gå från det till att liksom pang, accelerationszon, full fart, full kraft. Det krävs några timmar i mitt huvud för att ställa om till det. Och att kroppen liksom mentalt accepterar den omställningen. Men efter några timmar så, jag ska väl erkänna att man behöver gå igenom den här orossnurran. Eller jag behöver det. Jag behöver liksom landa i att det är okej, det är ingen fara. Vi mår bra, båten mår bra. Men jag hör liksom vibrationer i rodret. Jag känner vibrationer i rodret. Och då börjar man ju också fundera på, vad är det här? Men vi vet också att vi har bytt allt i rodret nyligen när vi var i Frankrike. Vi bytte roderlager och allting så att det är liksom fräscht och nytt men ändå blir man lite orolig. Ja, så vinden har ju tilltagit en del. Sen sist ni såg oss kan vi ju säga. Då blåste det väl 3-4. Nu blåser det kanske någonstans mellan 9 och 12 meter per sekund och det gör det också lite ojämnt över dygnet. Det tenderar alltid att vara lite mera blåst på nätterna. Så nu så här på förmiddagarna får vi dras med konsekvenserna av den lite hårdare vinden. Det blir snabbt ett par till 3 meter höga vågor. Och problemet med att de precis har skapats är att de blir vansinnigt krabba och branta. Alltså, ibland är det inte mer än 1,5 båtlängd emellan varje vågtopp. Och då far man som en vante här och båten vet inte riktigt vad den ska ta vägen. Så då blir det som en S-krökning så här och vi kastar hej vilt. Hela familjen får hålla i sig då. Så de kommer med jämna mellanrum, de här supervågorna som är elaka helt enkelt. Våran autopilot får jobba ganska hårt just nu. Man tänker osökt på reservdelar. Det är ju en sak som vi inte har bytt än eller gjort någonting åt och hoppas på det bästa, men tankarna far ju här inför Stilla havet om vi kanske borde köpa ha med oss en ersättningsenhet. Det är ju inte alls billiga saker, men det är ju helt uteslutet att faktiskt handstyra under så många dygn som det här ändå kommer handla om. Så vi får se vad vi hittar på i Panama City efter kanalgenomfarten, så får vi ta beslut om det senare. Vi har också haft lite problem med internet idag för första gången på hela tiden egentligen. Vi har alltid lyckats få våran Starlink-antenn att fungera. Men nu i morse när vi skulle meddela nära och kära så var det stopp tyvärr. Och det för ju också tankarna till den typen av redundans att många tycker man kanske borde ha både Starlink och något annat system för att satellitkommunicera. Så det ska vi väl också ta en titt efter när vi är i Panama City. Vi tror ju att orsaken till att Starlink krånglar är för att vi rullar och gungar och då får liksom inte antennen riktigt fäste på satelliterna kan vi väl säga. Men då skulle alltså det faktiskt vara en bra idé att ha en lite mer ålderdomlig satellitkommunikationslösning också då, som parallell metod då. För att vi och framförallt de som inte är med oss här ska känna sig trygga och veta vad vi är och hur det går för oss. Så vi hoppas också då att de här allra mest branta och täta vågorna lägger sig snart då. Om det blåser så här 10-12 meter per sekund under en längre tid, flera dygn, så brukar de kunna sprida ut sig vågorna och bli lite längre mellan vågtopparna. Och det är ju alltså mest våglängden som stör oss då, som är jobbig för oss. Första natten med sån här med en ny intensitetsnivå är ju jobbig såklart. Natt nummer 2 och 3 brukar gå lättare, men vi får väl hoppas att den gör det.
För man inser också att så värst många nätter med dålig sömn har vi inte råd med. Det känner man och då börjar man på att ta dåliga beslut och sådär. Sen är det såklart tur att vi snart är framme, men i vissa andra sammanhang kan det ju vara långt kvar, även fast man råkar ut för en sån här hårdvindssträcka. Ja, autopiloten är ju bra att ha, 95% av dygnet i alla fall, men den är inte superbra på att förhindra krängningar och rull. Så när vi ska laga mat och äta mat också så kan det hända att jag får lov att handstyra lite grann så båten är lite plattare. Lite mindre krängig och rulling. Men det är tungt, man kan inte hålla på så länge. Är du klar snart? Ja, hur känns det här då? Men nu har vi med autopiloten och det var ju precis det som jag oroade mig för en dryg timme sedan. Så det är ju absolut någonting som jag hoppas vi kommer i hamn med. Bara att handstyra i 3 dagar som det är kvar nu är en katastrof. Tur inte i sånt fall händer mitt på Stilla havet. Ja. Så får vi felsöka. Drive stop! Ja. Ja, den ljuvliga friden av att ha 12-15 meter per sekund på sig bakifrån, den bröts alldeles nyss av att autopiloten som vi precis pratade om la av. Och då, eftersom att vi ändå har 3 dygn kvar och handstyra så blir man ju ganska nervig. Jag ska inte säga ett vrak, för det är väl dumt när man är på sjön, men så när jag tar fram och kikar ner till autopiloten här genom stora luckan så ser jag att den har alltså gaffeln för hela styrcylindern har ramlat ner ifrån kvadranten då. Hydraulkolvsgaffeln sitter liksom fast i styrkvadranten med en tjock sprint. Och sen är det ju liksom då hålls den på plats av en tunn sprint. Och den här sprinten hade böjts av så kopplingen hade helt enkelt ramlat ner. Och där gör det ingen större nytta, så nu har jag klättrat ner, skitat ner mig ordentligt här och så att i en ny sprint så behöver vi komplettera med en bricka sen. För problemet är att den där lilla sprinten böjs av istället för att skjuvas av. Det är en väldigt stor skillnad i kraft som går åt till de 2 brottmoderna. Och vi hade ju fransmännen när båten stod på land som var och pillade på det här. Så man undrar ju hur de tänkte, om de satte ihop det rätt eller om det blev fel. Men det får vi väl aldrig veta. Kanske. Ja. Just nu så kör Emma igen på egen hand. Och det får man väl säga att det är en härlig känsla. Speciellt när man blir av med den. Man brukar säga att man saknar inte förrän det är borta. Men nu är det bara att plocka tillbaka alla attiraljer igen här. Och det är ju en del som ska fram och tillbaks när man ska ner här i hålet. Jag kände ju bara att handstyra den 20 minuterna som du var nere att man liksom, det var påfrestande. Ja, det är väldigt påfrestande. Det är ungefär vad man klarar av. Så 72 timmar är inte att tänka på. Och bara den korta stunden som jag sitter bakom ratten och handstyr så känner jag att det är sjukt jobbigt, sjukt svårt. Och jag börjar tänka att göra det här när det är mörkt, för då var det ändå ljust och jag kunde se saker och ting, men att göra det här när det är mörkt, det är ju nästan till omöjligt. Så tankarna går och vi inte... Ja, det är inte alltid de positiva och trevliga tankarna, men vi har ju tur att du hittar vad det är. För det ska man ju säga att utmaningen här är ju kanske inte bara att hålla en rak kurs, utan det är ju att parera varenda våg
på resten av havet ända fram hit. Och de här vågorna var i början extremt kort våglängd på och extremt aggressiva och alltså krabba. De var väldigt, väldigt höga och branta och det var brytande sjö nästan hela tiden. Men summa summarum så hade den här saxpinnen då skjutits av liksom ögat på hydraulcylindern då, hydraulkolven för autopiloten. Som gjorde att hela autopilotsdelen, alltså den här styrstången, den hade ramlat ner på alltså lagerskivan som är under då. Det vill säga övre delen för roderinfästningen. Och när du är där nere och sätter dit den här nya sprinten eller saxpinnen så ser ju du någonting annat också. Ja, då får jag reda på vad det är jag har hört för konstiga missljud här de senaste, sen vi korsade Atlanten egentligen kan man säga. Så har vi hört ett nytt ljud som vi inte har kunnat förklara. Nu fick vi äntligen reda på vad det var och det var någonting som inte är så bra. Den här båten är i stora delar uppbyggd av såklart en glasfiberskrov och däck och allt sånt. Men sen är det en massa plywoodskott som är fastlimmade i båtens skrov då, och även däcket. Och det här har ju varit ett problem som vi hade hittat även efter Atlantenseglingen fram på huvudskottet. Där det fanns stora regioner, åtminstone ett par meter då, där limningen hade släppt helt enkelt så att skottet inte egentligen fungerar som det ska då. Det här är ganska allvarligt men ganska lättåtgärdat också så att bara man är på det och limmar om det så är det ingen större fara. Men nu visar det sig då att även infästningen för hela rodret hade släppt ifrån akterskottet här då, som är precis bakom där ungarna sover då. Och det är ju precis som Niklas är inne på och säger att du hade hört någonting, vi hade känt någonting, vi båda låg här på våra nattpass och kände att det vibrerar annorlunda. Det här är någon annan kraft eller en annan känsla som vi inte är vana med, som vi inte har känt förut. Och mycket riktigt så var det någonting som var fel och det var egentligen samma sak när vi seglade över Atlanten, när vi var i förpiken och försökte sova och man hörde hur det knarrade och det lät och det var ju skottet som hade lossnat då, som vi då mycket riktigt fick laga. Så att det är ju lite så här en heads up att alla ljud du hör, alla konstiga saker du känner, det finns en anledning till det. Så att ja, det är så båten försöker att tala om det för dig helt enkelt. Ja. Så det är absolut idé att lyssna på det och försöka hitta vad det är, men det är inte alltid så lätt. Nej. Så när vi har upptäckt det att vårat roder kanske lossnar och bryts sönder på något sätt, konstigt sätt, tråkigt sätt. Och då inser jag att vi måste göra någonting åt det här. Det har ju uppenbarligen hållit då över åtminstone halva Atlanten också. Men det var rätt höga vågor där och då nu på den här passagen och vi beslutar oss då för att vi måste försöka ta ner krafterna på rodret. Och roderkrafterna kan vara ganska stora, speciellt i sådana här höga vågor. Där båten liksom pendlar liksom mellan vågorna och vet inte riktigt var den ska ta vägen någonstans. Då blir det jättestora roderkrafter och man kan se det på kölvattnet efteråt att rodret får jobba ordentligt. Så vi tog ett beslut att vi rev ner ordentligt med segel. Vi tog bort så att vi kanske bara hade en fjärdedel av Genoans yta ute. Och för att då så att säga göra några knop mindre för att minska alla påfrestningarna på båten. Så gott det bara gick. Och då är vi alltså inne på revet som inte egentligen finns. Alltså vi har 2 revdelar, att vi kan reva 2 omgångar på förseglet eller på Genoan. Och nu har vi revat liksom ytterligare. Så vi har minimalt segel ute. För att få mindre fart framåt. Men en risk med det är ju att vi får liksom för lite fart, går för sakta och att vågorna hinner ikapp oss. Och det fick vi erfara ganska så snart därefter vad det kan resultera i. Och sen är det såklart också ett problem med att man får för lite kraft långt fram i båten så att båten blir så att säga instabil och vill kränga runt då. Så har man för lite segel ute där fram så kan det bli svårt att faktiskt länsa som man ska. Speciellt med vårat stora överbyggnadsharang här med sittbrunnstaket som tar vind långt bak då. Och då kan det hända att man blir stående på tvären eller någonting i 5 meter höga vågor och då har man en riktigt dålig dag. Ja, klockan är 9:15 här på kvällspasset. Vi har ungefär 200 sjömil kvar till Panama.
Och vi blev alldeles nyss översköljda av en ordentlig stor brytande våg bakifrån. Som gick rakt in i sittbrunnen och rakt ner i salongen kan man säga. Så tyvärr så vart sängarna nere hos barnen blöta, för de fönstren hade vi inte stängt tyvärr. Så det är bara att ta fram stora trasan. Men det är förhoppningsvis bara ungefär ett dygn kvar nu av det här ovädret som vi är med i. Och vi väntar med spänning på att det tar slut nu. Och det ska bli oerhört att få komma fram. Det här är första gången som en sån här översköljning av den här magnituden händer. Vi hade ju fått indikationer får man ju säga innan, men vi var ganska trötta och förstörda redan innan, för vi hade hållit på med det här i åtminstone 2 dygn nu när det här hände. Med hårt väder, höga vågor, jäkligt branta och med brytande sjö nästan hela tiden. Och än så länge hade det gått ganska bra. Det hade bara blivit blött liksom bak vid styrplatserna och sådär och liksom en bit in över här. Men det som hände igår kväll var någonting helt annat. Så det får oss nu att se över våra rutiner också med att stänga de här luckorna in till barnens hytter. För de är jäkligt bra att ha öppna för ventilationen, men det går en gräns. Och jag tänkte bara ögonblicken innan att de borde nog stängas snart. Och man ska lyssna på ingivelsen, sägs det. Ja, här ligger blöta kuddar på tork från nattens händelse. Och ja, kläder och det var allt möjligt som blev blött här i barnens leklådor, för det rann ju ner och blev blött. Jag ska visa er så får ni komma ner och kolla, för det var jag som hade städpasset här nere. Det rann alltså över den här tröskeln som är typ 3 decimeter hög. Det har vatten i hela trappen. 3-4 ja. Ja, Här forsade ner vatten. Ja, och vatten här. Ja, det var helt blött här och inne på barnens rum. Ska vi visa? Så in genom fönsterna som tyvärr var öppna här så var det helt blött i sängen. Även barnen har ju sina lådor med saker här, böcker. Allt blev blött så jag håller på och lägger ut och torkar här nu. Tyvärr har väl det blivit lite förstört vissa grejer här. Men det är som det är. Så fort solen är framme idag ska jag försöka lägga upp det så det får soltorka lite. Så kanske det går att återanvända. Men som sagt det var blött här och vi måste kolla. För här under har vi batteribanken och vi har motorn. Och har det kommit saltvatten på det så kan ju det bli lite korrosion och förstöra. Så det här är någonting som vi inte har hunnit med att kolla än. Men ja, vi är framme om ett dygn så vi tar väl det då. Vattnet är i alla fall borta. Men en viktig sak då. Det är torsdag idag, imorgon blir det fredag. Och vi kommer fram förhoppningsvis. Så som Niklas sa, då är vi väl förtjänt med en skål, en flaska bubbel. Så nu ska jag passa på att lägga in det i kylskåpet. Här under har vi dryckesförrådet. Ops. Ska vi se. Vill ni ha en cola och en Fanta tror du Erik då eller? Ja. En cola och en Fanta. Och sen så har vi en flaska bubbel. Det blir väl trevligt. Ska vi skåla med det när vi kommer fram? Och fira att vi har varit duktiga. Jag tycker ni barn har varit fantastiskt duktiga under den här överfarten. Flaska bubbel, in på kylning. Ska vi ta de här också Erik? En cola och en Fanta. Då är vi laddade. Ska vi ta mattan också Erik? Åh hej. Åh. Åh, toppen. Kom gullebille. Oops. Ja, vi fick ju också avsluta det här äventyret med över Karibiska havet med ett ordentligt delfinbesök sista timmarna innan vi kom in till hamn här i Colón. Och det är ju faktiskt roligt även fast det inte är varken första eller andra gången. Ja, de är ju fantastiska djurvarelser och lite på ett sätt så är det som att de kommer att titta till oss när vi har haft lite problem. Hålla så här, mår ni bra? Går allt bra här? Nu peppar vi till er så ni får lite energi inför sista etappen och det fick vi ju. Ja. Så att det var otroligt vackert och de var med oss ganska länge den här gången också, en halvtimme ungefär. Och många delfiner, en stor flock. Ja, det var länge sedan sist. Annars hade det varit lite sån här ströbesök, bara någon minut eller knappt det. Och faktiskt nu på morgonen när vi åt frukost här så var det en delfin bara precis här. Så att det verkar som att det finns delfiner i den här viken också, så det är väldigt roligt.
Nu börjar det regna här och vi har en bokad tid med vår agent inne i Shelter Bay Marina. För vi ska checka in och göra oss redo för nästa del, att ta oss genom Panamakanalen. Så vi lär väl känna närområdet lite här under den kommande veckan. Det är ungefär en vecka bort, tror vi. Har vi fått lovat i alla fall. Innan vi kan gå igenom kanalen och ta oss till Panama City då. Som blir startskottet för våran Stilla havsöverfart. Och här inne då så har vi fått tips om att det finns mycket djur, det är lite mer djungel här. Så att någon form av djungelutflykt blir det också. Så att vi tänker att vi delar dels när vi utforskar Panama med er och dels när vi går igenom kanalen. Så att fortsätt följa oss och prenumerera på våran YouTube-kanal, så får ni se mer av det här äventyret och vad som kommer härnäst. Vi ska gå igenom alla kostnader och allting självklart om kanalen för er som är nyfikna på det. Och er som vill se mer äventyr så blir det också. Så gillar ni det vi delar med oss av till er, så får ni hemskt gärna gilla och hypa en ny funktion det här avsnittet på YouTube, och skriv gärna en kommentar. Det hjälper oss att sprida avsnittet till flera och vi blir såklart också väldigt glada av att läsa era kommentarer. Nu måste vi sluta, för nu måste vi gå och stänga luckorna. Hej med er! Hej då! Oj, det kommer jättemånga! Det är nästan som att jag skulle vilja hoppa i och hälsa på. Jag vill bada med dem. Ja, jag förstår. Tror du de vill bada med oss då? Jag har aldrig sett den där filmen. Nej, det hade ju varit häftigt om man kunde göra det. Men fienden